Bergström kommer långt och kommer förbi Kossela som drar till med det där skottet som hamnar i nätet bakom Jennifer Falk i häckermålet. Kaptensbindeln har hon numera också. Kossela gör det där bra till Anvegård. Direkt bollen in för Anvegård och här då är det så nära att Rosa Kafaji får ordning på den där bollen från Anvegård. Sina Lisa Johansson och Lilja spelar bra, det är riktigt bra. Ebba Hedin i straffområdet drar till och så räddar Jennifer Falk, men det är fortfarande farligt för Djurgården. Alice Bergström, karaktärspelare och lagkapten som hon är. Här kommer Emma Juntela Nelhag hela vägen framåt. Skröder, Skröder med tån. Ja, en långa tån som man brukar säga drar iväg. Får iväg ett hyfsat skott med bra fart men rakt på. När Anvegårde där och snor åt sig bollen och Yusubabi sitter nästan en stund samtidigt som Skröder får den här bollen och sticker först på den. Skröder mot Kullberg, Skröder och bra räddning av Tolbergs. Rubensson, härlig fin yttersida fram. Det här gör Häcken bra. Kafaji, Kafaji skjuter och den nickas undan vid mållinjen. Oj vad nära, Kullberg är ju där. Annars är det 1-0 Kafaji. Mot bortre delen, den är inte dum. Där kommer nicken också och det är så nära att Lova Lundin når fram på den här bollen. Har skottläge, men vänder ut på kanten istället för Stina Lisa Johansson som skjuter in nära. Det är riktigt nära. Ja, bra Djurgården återigen. Sular med sig, den kommer runt. Rosa Kafaji skjuter i stolpen. Ja, den där tar i stolpen den här bollen. Rubensson i nästa läge. Undan på mållinjen, ja, någon meter framför. Rybrink. Utmanar kommer förbi Stina Lisa Johansson. Får in den här bollen, nu är så nära att Masaka kommer på den där. Kom inte förbi andra gången. Här då, Bergman Lundin skjuter. Ja, inte långt borta. Sa det inledningsvis att hon har en bra skott. Elin Rubensson, bra inlägg den här gången till Kafaji med en konstpark. Eller konst och konstpark, men får sträckas efter den där bollen ordentligt. Stina Blackstenius med ett hattrick för övrigt. Hayley Dowd, ja, hon är först på den här bollen, kan lobba den här bollen men gör inte det. Hon får en retur från Falk och den bollen sätter hon. Och Hayley Dowd kommer in och gör 1-0 för Djurgården. Och kolla glädjen. Kolla glädjen. Med ungefär kvarten kvar att spela på Grimsta så gör Djurgården 1-0. Hayley Dowd. Oj, oj, oj. Den där går rakt i gapet på Alice Bergström. Har hon orken fram? Kossela i ryggen. Förbi både Kossela och Grant. Alice Bergström. Ja, det är bra gjort av Bergström. Häcken i ett jätteläge för kvittering. 87:e minuten är det här. Bergman Lundin är där också, men det är Kurmark som kommer ta hand om den här frisparken. Och den lyfter hon över. Som måttar in den mot bortre. Och där är Skröder och nickar utanför. Vilket läge det blir. Den Djurgården går mot 3 poäng och matchen är över. Vilken skalp. Det är en otrolig skalp på Djurgården. Som besegrar tabell 2 BK Häcken med 1-0. Marcelo Fernandes första seger då. Sen han tog över. Och Mark Lins första förlust. Och det är nämligen så att 3 raka matcher nu har Häcken inte gjort mål. Men släppte in 1. Det är det vi tar med oss. Djurgårdsseger alltså.